Det finns böcker som man inte kan lägga ifrån sig, för då på något sätt tappar man hela, tycker jag, huvudpersonen och handlingen. Och den här boken, Allt jag inte minns, var just en sån. Så att jag har boken och författaren har hållit mig vaken flera nätter faktiskt. Välkommen hit, Jonas Hassen Khemeli. Tack så mycket. Nej, för så kände jag. Jag ville inte kanske skiljas från de här huvudpersonerna, och jag kände att den kräver sin läsare. Man får vara superkoncentrerad för att hänga med. Mm. För du trotsar egentligen allting, tycker jag. Uh-huh. I vad man tror är rätt när man skriver. Uh-huh. Plötsligt är det olika röster och man får verkligen fokusera för att komma ihåg vem som pratade. Uh-huh. Nej, men det finns någon... Det handlar ju om en person som inte lever längre. Mm. Och sen så det är en ung person som heter Samuel som har gått bort i en bilkrasch, och sen så reser du runt en person och försöker få reda på vad det var som hände. Mm. Varför inträffade den här kraschen? Var det självförvållat eller inte? Och då så börjar han prata med en massa människor som minns Samuel. Mm. Och Samuel växer fram i minnet, ja, i olika minnesbilder. Mm. Men det är jag tycker det är jätteroligt att skriva på ett sätt så att det är, alltså att försöka få in någon slags rytm i skrivandet. Mm, det eller, känner man ju. Ja. Mm. Och att det är... liksom, det finns inget sådär egen... Alltså, den innehåller liksom perspektivskiften. Men det är mest för att jag tycker att det är så jäkla fascinerande att när vi sitter här i studion så kommer vi komma härifrån, så kommer vi minnas den här studion på olika sätt. Mm. Och det är någonting som finns i boken också. Att varje händelse... minns, att personerna minns dem på ganska olika sätt. Jag ska höra lite sen vad du tycker om det här, just att minnas och vilka friheter man har att beskriva en person. För det är lite det också handlar om. Samuel som är död tar ju egentligen, och då tänkte jag på det efteråt när jag läste din bok, en person som dör, och framförallt kanske så ung, lämnar efter sig så många frågor. Mm. Så att Samuel som är död tar mer plats än de levande personerna på något konstigt sätt. Och man fortsätter bara att fundera över Samuel. Mm. Ja, han blir någon slags gåta. Som, jag tror att det är därför också som om du kände att det var svårt att lägga ner den. Alltså att jag tror att det är någon grundläggande gåta som ligger genom hela romanen. Men liksom vem var han egentligen? Men sen så tror jag att det också, när en person försvinner så blir ju också minnesbilderna som alla runt honom har av honom blir... Ja, men de förändras. Alltså, jag tror att när en ung person försvinner så skapar det också massa frågor om skuld. Kunde jag ha gjort någonting? Kunde jag ha gjort någonting? Kunde jag ha hanterat det annorlunda? Precis. Och den här... Får jag stoppa dig? Alltså, för de som inte har läst den här boken, jag hoppas många ska göra det också, precis som alla böcker jag tog upp här. Men då är det ju så att Samuel som är, får man säga, huvudpersonen, lever inte längre. Precis. Han bor ihop med Wanda i en väldigt speciell relation. Mm. En kille, och de har ett mycket speciellt kärleksförhållande kan man säga. Ja. Två bröder nästan blir de. Mm. Mm. Och sen är det en kvinna som kommer in i bilden och stökar till det. Mm. Det är flera, men just den jag tänker på är Laide. Laide, precis. Som då, man inte heller riktigt vet vem hon är, men hon växer ju också fram som ett porträtt. Och det finns kärleksscener där som är jättespännande. Och när kärleken falnar, tänker jag på hur du beskriver att hon börjar se att hans tänder är gula och det sitter mat mellan tänderna. Mm. Och det är så tydligt hur man själv dras in i det här. Mm. Ja, men det är något liksom, jag tror att jag var nyfiken på det här. Alltså, vi har ju ofta en idé om vad kärlek ska vara. Mm. Och det är väldigt lätt att blåsa upp en superidealbild av den. Och jag tror att i ingången i romanen så var det så här att jag tänkte att jag ska skriva om tre personer som på något vis försöker närma sig varandra men inte kan undvika att skada varandra. Det var någon slags grund. Mm. Och så tänkte jag så här, men jag ska skriva om den stora kärleken just för att det är det svåraste jag kunde tänka mig på något sätt. Men sen så i det stora så kommer ju alltid vardagen in. Alltså det kommer in en massa liksom, grus i det här kärleksmaskineriet kan man säga. Och där finns det här Laides sätt att beskriva kärlekshistorien skiljer sig väldigt mycket från Wandas sätt att beskriva den. Och det är något... Så är det väl egentligen i alla relationer, att
man tar ett steg tillbaka så upplever människor... Men det är fascinerande med små nyckelord hur du direkt får, i alla fall fick du mig att känna igen, men det finns svartsjukescener som är oerhört lågmälda när Samuel åker till Berlin och Lemma lagde hemma och de sitter med sin sms och undrar och försöker tolka varför skrev han inte att han saknade mig eller varför skrev hon inte si och så. Mm. Och så växer det här till monster där de är beredda, eller hon är beredd att göra slut, det kommer aldrig gå. Nej. Och än egentligen har ingenting hänt. Nej. Men allting händer i de där pauserna. Ja. Jag tror att det är precis nyckeln. Ja. Det är intressant att det finns någon nyckel till boken, tror jag, att väldigt mycket berättas ju och väldigt mycket människor minns Samuel och minns vad som har hänt och sådär. Men det är också väldigt mycket saker som inte blir ihågkommet eller som berättas i pauserna. Mm. Just den här scenen i Berlin är väl en sån att liksom hennes värld bara växer. Hennes fantasi får väl spel egentligen beroende på att han... allt han inte skriver på något sätt. Och då så, vilket man känner igen, i alla fall gjorde jag det. Ja, men verkligen. Ja, men också såhär, när man är liksom i någon slags... I början av en kärleksrelation är det också väldigt lätt att liksom varenda liten kommatecken blir otroligt lätt att övertolka. Mm. Och de är väl... Alla personer i boken liksom försöker... de har väl ganska lätt för att... Liksom, hitta anledningar till varför de inte ska vara lika nära varandra som de bor. Det finns också, han har en favoriträtt, nämligen nudlar som han toppar lite extra med. Nudlar med... Han har en rätt som heter nudelkeso. Ja, som är liksom hans paradrätt på något sätt när han ska lyxa till det. Med lite örtsalt på toppen. Ja, precis. Mm. Och det är så intressant, för när han sen går till ett lite finare klassmässigt sällskap så gör de narr av det här, vilket han inte först förstår och ber att få receptet på just den här rätten. Det. Det är också så här liten subtil nyans. Ja. Ja, men en grej som jag var nyfiken på när jag skrev den, det var att jag hade jag hade blivit pappa nyligen och så märkte jag att jag började tänka på ekonomi på ett lite nytt sätt. Att jag liksom gick från att när man är själv så är det väldigt lätt att leva gratis. På nudlar. leva på nudelkeso bara. Men sen så när jag blev pappa så märkte jag också att jag började tänka lite annorlunda på vad trygghet är värt och vad vi skulle då hitta en trygg plats att bo på, och att det också skapade ett perspektiv på Stockholm som jag inte riktigt hade haft innan. Att jag började liksom titta på stan med någon slags ekonomisk blick. Att vi skulle, men var ska vi bo då? Hur ska vi hitta en trygg plats? Då började jag liksom, vi skulle på något vis då investera i bostadsmarknaden. Och det skapade en sån här känsla av att se staden på ett sätt som jag inte riktigt hade känt igen innan. Att jag började liksom titta på de här kvadratmetrarna också, som att man kunde köpa dem och ta hem dem. Alltså, du vet, att det fanns ett kvadratmeterpris på olika tunnel. Exakt, och det tror jag finns genom hela romanen. Alltså, vad är en upplevelse värd? Hur mycket är en kvadratmeter värd? Mm. Och på något sätt, att så här, vad som händer om vi har illusionen om att en kvadratmeter är köpbar. Vad det gör med vår syn på det offentliga rummet. Mm. Alltså alla platser som vi inte äger på något sätt. Och det, genom hela romanen så handlar det, alltså, alla personer försöker hitta en trygg plats, tror jag. Mm. Men mysteriet kring en person som inte längre finns, som man kan ställa frågor till, det tycker jag är i båda era böcker, även om du och Kerstin har gått tillväga på ett helt annat sätt, där du har försökt att utmana dig själv, sa du, att inte fantisera och inte fylla i mellanrummen. Nej, jag är ju en gammal påhittare och jag tänkte den sidan ska jag inte använda nu. Utan gå på biografiskt material helt enkelt. Och då är ju det rätt så glest ibland där, så att det är svårt. Men det var väldigt intressant och roligt också. Mm. Vad gjorde du när det inte fanns svar? Inte fick hitta på. Det är bara att söka vidare i materialet, alltså se om man kan hitta någon förklaring till det som händer. Och det här är också frågan om att komma väldigt nära en person i vissa brev. Mm. Den här mannen, Claes Bjerkander, han hade ju en god vän som han skrev till i hela livet. Mm. Och där är han egentligen en helt annan person. Mm. Där har han utbrott av humor och ilska och allting. Som man inte kan ha som präst och inte som forskare och kanske inte inför sin familj heller, det vet man ju inte. Mm.
Men de där glimtarna utav, ja, men det här är en verklig människa. Och det finns ju inte längre. Mm. Alltså de här fantastiska brevskatterna kommer ju inte att finnas. Det finns ju sms-trådar, oändliga sms-trådar som är liksom motsvarande. Ja, det är de, men finns då, kommer de finnas bevarade, tror du? Jag sparar mina. Alltså, du sparar dina? Jag har någon slags panik över att jag har inte särskilt bra minne, men de sakerna som jag då försöker... Ja, men de sådana trådar, där är ju liksom, det är ett helt... Det är så mycket. Ja, men det är det som... Men det, är som, det tror jag att man tänkte om kyrkböckerna också på något sätt. De är alltså, lite som sms-trådar, för de är ganska knapphändiga, de här kyrkböckerna som du har tittat i. Ja, och torr det, information. Det är klart att stiftets redogörelse för prästerna är mer utförliga. Mm. Där kan man verkligen få ganska tråkiga historier ibland också när de blir misslyckade. Så. Sexuella bravader är inte så ovanliga som de får bassning av domkapitlet för och fylla. Det är precis som en sms-tråd. Nej, men alltså, sen så är det ju såklart så här, om vi lever i en tid där bokstäverna är liksom elektroniska, så är det lätt att de inte präntas ner. Men det är ju också en fascinerande tanke att bokstäverna också överlever oss. Att de är designade för att finnas längre än vad vi tre kommer att göra. Och att det är en sån... Skriver du inte dagbok? Jo, det gör jag också. Ja, det gör jag också. Ja. Så att där har man ju då en handskrift på hela sitt liv som finns. Men sen är frågan om man ska lämna det eller bränna det. Det är en svår fråga. Mm. Ja, den håller du på att fundera på. Ska, ja, det gör jag. För en del lämnar ju, inte minst författare som har varit med så länge som du, lämnar ifrån sig detta till... Jag lämnar ifrån sig, får man ju lov att göra till sina närmaste eller sådana som står en nära. Mm. Men att lämna på KV och sådär är med fullständigt främmande. Det här är inget offentligt material. Mm. Det är ju i en dagbok, det vet ju du om du skriver, så drar man ju också in sina närmaste i det här. Och de har ju inte bett om att få vara någon sorts offentliga personer eller komma ut i böcker och sådär. Mm. Hur tänker du där? Skulle du lämna ifrån dig det här som du skriver? Nej, jag vet inte. Jag läste precis den där Sara Lidmans arbetsdagböcker. Mm. Det var så jäkla fascinerande, för då är det som att man förlorar. Det är som att få bo i en kreativ persons hjärna. Mm. Mm. Jag lånar hennes ögon på världen. Och det är, ja, men det är jättefascinerande. Och det skapar också en känsla som man... Som kreativ person eller ett kreativt yrke så blir det också skapar en känsla av att inte vara ensam när man läser. Mm. Hon brottas verkligen. Men det där är ju en arbetsdagbok alltså. Mm. Det är ju skillnad med en vanlig dagbok där man blandar material. Precis. Så att trivialt och lite kanske påhittigade tankar kommer om vartannat. Ja. Mm. Vi ska prata mer om vad minnet är egentligen för någonting. För att om man ska berätta och återberätta en situation eller berätta om en människa, då kan det bli två helt olika bilder. Vi är strax tillbaka.